Radio Linköping, din närradiostation på 95,5 MHz. Radio Linköping. God morgon bästa Radio Linköpings lyssnare. Vad roligt att just ni har ställt in radion på 95,5 Linköpings egna närradiofrekvens. Ni vet väl om att det går jättebra med medlem i närradioföreningen. Ett mycket trevligt sätt att stötta närradiosändningar i Linköping. Morgonens program är från ekumeniska föreningen GIL, det vill säga gatuorganisation i Linköping. Och då kommer som vanligt då GIL är med och producerar programmet handlar om på ett eller annat sätt just att möta människor med det glada budskapet med evangelium. Och då främst på gator och torg till medmänniskor som möjligen inte vanligtvis söker sig till Guds ord i någon av våra församlingar. Och vi som ska försöka göra den här timmen intressant och möjligen en smula utmanande är här i studion Peter Magnusson, medarbetare i GIL och på Stadsmissionen. Välkommen Peter. Tackar. Och våran tekniker för morgonen, Lasse Rydén. Utan honom blir det inget program. Tack Lasse. Och själv heter jag Magnus Engström och är producent för den här timmen. Men viktigast av allt är naturligtvis våra gäster i studion. Och här har vi faktiskt kommissarie Håkan Stenbäck. Välkommen. Tackar. Och vi har Linköpings ungdomssamordnare. Och att jag inte presenterar namnet för vår ungdomssamordnare i Linköping är för att helt enkelt skydda de ungdomar han jobbat med och deras integritet. Och vi kommer komma fram till det lite längre fram varför. Och temat för morgonen är gänggemenskap. Med underrubrik ansvar och respekt. Vilket ansvar har vi som människor i samhället för våra egna liv naturligtvis och för våra medmänniskor? Och vilket ansvar har just kanske kristna, om vi nu har någon ansvar mer än andra? Och hur visar man respekt för sin nästa på ett upplyftande sätt? Och tänk efter själv, vilket gäng tillhör du? Och hur visar du det? Anledningen till frågorna är naturligtvis att vi har två gäster här i studion och deras erfarenheter av hur det går när gängtillhörighet och ansvar och respekt för sin nästa och sig själv inte går som man tänkt. Som bakgrund för det här temat så har jag tänkt läsa lite grann från en artikel från DN som handlar lite grann om det här gäng och relaterat till gäng. Och det är professorn i kriminologi Jerzy Sineski som skriver så här. Svar på varför vissa lockas av den kriminella världen finns enligt Jerzy Sineski i de klassiska kriminologiska skrifterna. Där står om föräldrar utan jobb och utbildning. De får som barn inte klara av skolans krav och som även blir utan jobb och utbildning. Samhällets olika insatser mot utanförskap når dem inte och deras möjlighet i samhället blir oerhört begränsat. Finns inga möjligheter att tillhöra någon etablerad krets i samhället kan det leda till att det istället söker sig till kriminella kretsar, säger Jerzy Sineski. Möte med den kriminella världen kan vara positiv. Många känner att det plötsligt är något. Det får status, tjejer, en känsla av trygghet. Äldre kriminella kan erbjuda pengar för små tjänster. Livet blir på många sätt bättre än tidigare. Men när sedan konsekvenserna av det nya livet ger sig till känna i form av våld, skador, rädsla, ser många ingen väg ut. Många av de här männen skulle förneka det, men fick det ett heligt arbete och chansen ett heligt liv så skulle det ta det, säger Jerzy Sineski. Förutom risken för att bli misshandlad, skjuten och till och med dödad löper kriminella högre risk än genomsnittssvensken för både fysiska och psykiska sjukdom. Och självmordsfrekvensen är hög. Så långt en DN-artikel. Vad finns det för lösningar och vilket ansvar tycker ni att vi alla medborgare, men framförallt kristna, har? Och vad kan vi göra för att visa respekt för dessa ungdomar som är utanför och för illa? Både för sig själva och för sin nästa. Och det är här vi har våra gäster. Jag ska lämna ordet fritt. Jag tänkte börja med Håkan, kriminalare Håkan. Du hörde Jerzy Sineski och han har sagt, det är ju forskning om detta. Är det relevant? Håller du med forskningen i det här
analysen av problemet. Ja, den stämmer ju. Och det är inte särskilt svårt att inse att det är på det sättet. Och varje ung människa vill ju bli sedd. Om man nu inte får vara med någonstans utan bara möts av stängda dörrar, kanske utkastad från klassrummet, får inte komma på fritidsgården, man är inte välkommen i någon förening, då har vi sett prov på att man är beredd att köpa vilken idé som helst. Det kan vara nynazism, det kan vara autonoma grupper, var helst där de får en plats som man vill köpa. Åsikter som man kanske egentligen inte har, men man vill höra hemma någonstans, och hans beskrivning stämmer. Mm. Ungdomsförmånaren, du har ju sett det här på nära håll, kan man ju säga. Ja, det stämmer. Ja, jag ska börja med att säga god morgon och tack för att jag fick komma. Det är så här, jag håller med det Håkan säger här, att men sen så finns det är lite djupare än så, att de inte ser en väg ut, tyckte jag att du sa att han har beskrivit det som. Men det är inte så lätt, att det är inte bara de som inte ser någon väg ut, att samhället har inte så många vägar ut heller. Och vi har inte rätt verktyg att jobba med alltid, för vi ser i det stora drag, och man tittar inte så mycket på individnivå. Alltså, nu ska jag inte komma och säga att det alltid är så, eller att, men att det lätt då, det blir nästan att man lägger skulden lite grann på den kriminelle när han ser ingen väg ut. Och vad är våra ansvar, och hur erbjuder vi en väg ut, och vad är den vägen? Det är en viktigare fråga, tycker jag. Det här är viktiga saker att fundera på. Medan vi gör det, så vet jag att ungdomssamordnaren har faktiskt valt musiken till morgonens program. Jag skulle be dig att presentera vad vi ska börja med, så att få lite stämning och få lite känsla för det här. Ja, jag har valt ut låt från Sebbe Stax, Kartellen, och låten heter Mina områden. Jag vet att oftast när man går förbi de här ungdomarna så hör man att de pumpar hög hiphopmusik. Och sen så för man massa förutfattade meningar om musiken och ungdomen. Men varför de sitter och lyssnar på de här, det är för att det finns en tydlig budskap i de här låtarna. Och de flesta som har suttit ner och lyssnat och lyssnat av texten förstår att de beskriver en verklighet som de här många av de här ungdomarna kan relatera till. Så det är anledningen till att jag vill att ni lyssnar på Mina områden, men faktiskt lyssnar på texten och hör vad är det han säger. Stress! Dani M, Kartelle. Unga röker bra utanför fritidsgården. Tjockisen står och dyrkar något av blåsen. Polars mamma gömmer systembolagsbåsen. Välkommen till mina områden. Svär att alla här sitter fast i psykosen. In och ut, ut och in från kriminalvården. Som politikerna glömde på skåden. Normalitåren i mina portar, man är dämpad smärta med droger, med sprutor som kan innebära döden. Det är tajsmack här ute som flödar i barns ådrer i mina områden. I koden, lagboken, så då och då skapar rubriker. Då träffat soldat, dödskriker, lämna mig kritiker. Och sluta snegla på mig, man är snegla på politiker. Det är social kannibalism här ute, vem är cyniken? Så barns liv förstöras framför hopplösa mammor som inget kan göra. För då ska de låsa in barnen eller sluta och föda. Politiker vill alltid se och höra, men aldrig någonsin röra. De skakar på axlarna, typ vad ska vi göra? Oprivilegierad så krälar jag här nere. Det är inte dämpa med droger, dämpa jag med vrede. I mina områden med kanonen där bredvid. Unga röker bra utanför fritidsgården. Tjockisen står och dyrkar något av blåsen. Polars mamma gömmer systembolagsbåsen. In och ut, ut och in från kriminalvården. Som politikerna glömde på skåden. Välkommen till mina områden. Jag och gatan blev min lärare. Utanförskapets tyngd, visste ej hur jag skulle bära den. Det var osammanhang.
som styrde mig. Klara sig den som klara sig kan. Det var då gatan tog min hand. Jag följde bara strömmen, ville komma i land. Ville ödet lura, född på fel sida av stan. Jag var dömd till att förlora. Så jag gamblade fett, försökte chanserna förstora. I Jordbros kvarter, min kuffert och en luva. Hotad utan sluta, riskerar många år. Och jag vet hur det kan sluta, på livstid eller på år. Vi jagar ghetto-drömmen till sista droppen. Uppslukad av KVV mellan brotten. I mina områden cirkulerar helikoptern. Skott, block, koks och plåter på betongen. Jag röker bra utanför fritidsgården. Tjockisen står och dyrkar något av blåsen. Polars mamma gömmer systembolagsfåsen. Välkommen till mina områden. Svär att alla här sitter fast i psykosen. In och ut och ta in från kriminalvården. Som politikerna glömde på skåden. Välkommen till mina områden. Jag fan lill grabb som säger jag så att jag skjuter i. Lill grabb frågar efter tips till att bli rik. Själv är jag bara trött och reflekterar över mitt liv. Lill grabb är ung och hungrig, jag ser allt från ett annat perspektiv. Vill jag ta sin chans, låt det så bli. Min själ är nu trött. Mina minnen kretsar runt allt folk som har dött. Har pussat döda kroppar, vissa smattrade av skott. Försöker bearbeta summeringen av alla hårda år som har gått. Känner mig som en gammal haltande byracka. Ärat som alltid gjorde rätt och aldrig backa. Gata hund som följde koden och aldrig snacka. En gammal hund som har lärt sig att sitta. Min son uppväxt har jag i cellen missat. Inget här på krita, har fått betala, även sett min guldskitta. Life is a bitch, men jag krigar den bitchen in i det sista. Unga röker bra utanför fritidsgården. Tjockisen står och dyrkar något av båsen. Polars mamma gömmer systembolagsfåsen. Välkommen till mina områden. Svär att alla här sitter fast i psykosen. In och ut och ta in från kriminalvården. Som politikerna glömde på skåden. Kissen står och dyrkar något av låsen. Polans mamma gömmer systembolagspåsen. Välkommen till mina områden. Det var en låt som vi kanske normalt sett inte spelar så ofta här i Radio Linköping. Men vad spännande. Heter systembolagspåsen. Välkommen till mitt område eller någonting. Spännande. Jag har en fråga här till våran ungdomssamordnare här. Vilka ungdomar kan vara i farozonen för att eventuellt kunna grida in i någon verksamhet som är destruktiv, i det här fallet kanske då kriminella gäng? Kan man se någon generalisering? Finns det någon speciell grupp eller kan det drabba alla, vem som helst? Har du någon bild av det? Ja, alltså, jag går tillbaka till det som Håkan sa, det här med stängda dörrar och att det börjar till exempel i skolorna. Att de har inte rätt motivation eller drivkraft. Jag förstår ju, det här är ingen kritik mot lärarna alls, men att man har 17 elever och sen så är det en som förstör för alla andra. Och det blir lätt att de blir avvisade från lektion och sen så kommer de ut i korridoren där och sen så är alla andra på lektion. Ja, då börjar han klottra lite här och så får han lite skäll. Eller den som inte blir sedd förstår inte språket riktigt bra. Alla räcker upp handen och svarar. Men han blir aldrig tilltalad liksom. Och då är det lättare att bara slå någon i huvudet. Och sen så säger läraren ifrån, Johan, nu gör du inte så här. Yes, nu fick jag min bekräftelse. Men vi startade ett projekt i någon skola här i Linköping som hette Kompisen, där vi jobbar med vi jobbar förebyggande. Och just för att de inte ska hamna i gängkriminalitet, och då jobbar vi med några ungdomar och då följer vi med det pedagogiska triangeln, alltså att man skola, hem och fritid. Och då följde jag med på fritiden, jag omgicks med dem, kollade vad de hade för fritidssysslor, omgicks med dem i skolan, vad finns det för skolan.